Välkomna då till presskonferensen efter matchen mellan IFK Mariehamn och HJK från Helsingfors. Vi har båda lagens huvudtränare här. Peter Lundberg, vi kan börja med Lehkosuo, Mika Lehkosuo från HJK och Peter Lundberg från IFK Mariehamn. Jaha, kahden kierroksen jälkeen sitten täyspisteet ja kaikki sujuu. Mitä tuntuu nyt tähän otteluun? Joo, ei olihan tää aikamoista painimista tuolla perunapellolla. Molemmilta joukkueilta aika tasavertainen esitys. Me käytettiin sitten vähän paremmin se meidän hyvä paikka tai muutamat hyvät paikat ja vastustajalla löytyi niitä kanssa jokunen ja he eivät käyttäneet, mutta eihän tää ole sen takia miksi mä oon rakastunut aikanaan pikkupoikana jalkapalloa, että niinku taisi mun unelma pelata tällaisella kentällä tai valmentaa tällaisella kentällä, että onhan tää niinku aika voisiko sanoa piru huonoa mainosta suomalaisen jalkapallon, että me ruvetaan tällaisilla olosuhteissa pelaamaan, mutta tää ei ole kentän hoitajille. Haluan korostaa, että en syytä heitä, koska he ovat tehneet kaikkensa ja että se on noinkin hyvässä kunnossa, mutta eihän tuossa kotijoukkueellakin on hyviä pelaajia siellä, ihan vähän erilainen joukkue kuin aikaisempina vuosina ja siellä on hyviä pelaajia, mutta eihän hekään pysty tässä pelaamaan niin jalkapalloa. Tuohan toi ihan hirveätä taistelua ja me nyt sitten oltiin joko ton verran parempia tai onnekkaampia, en tiedä. Taisteltiin 3 pistettä ja pitää olla piru ylpeä näistä taisteluista, koska näistä saa kuitenkin yhtä paljon pisteitä kuin muistakin peleistä. Ja tästä mennään taas tietysti ilo hyvillä mieli kotiin päin. Mikael säger att i en jämn match så tog de lite bättre vara på chanserna. Han säger att det är väldigt svårt att spela fotboll på en potatisåker. Han ger ganska hård kritik till planen och vill ändå lyfta fram vaktmästarna att de har gjort ett bra jobb så bra som möjligt, men att det trots allt är väldigt, väldigt svårt att spela fotboll på en sån här plan. Och han säger att IFK ser lite annorlunda i år ut, att det är ett annorlunda lag och inte ens de här spelarna som har kommit hit klarar av att spela på ett sån här underlag, så att han ger rätt hård kritik till det. Han säger att de tog vara på sina chanser bättre, att om de var bättre eller lite, hade lite mer tur, men i slutändan var det som avgjorde. Och nu åker han väldigt glad hem till Helsingfors med 3 poäng och är nöjd förstås med det. Vad säger Lundis? Hedersamma förluster, är det någonting som du kan tolka det här som? Ja, vi börjar med att gratulera Micka till segern och HJK. Jag tycker att det var väl överlag en ganska jämn match. Jag tycker att vi skapar lite mer farligheter. Vi var lite farligare tycker jag än dem i första halvlek. Och sen kanske de var lite farligare än oss i andra halvlek. Och framförallt efter att de tog ledningen så skapade några chanser till. Så att överlag en förväntad matchbild. Jämn match, mycket kamp, mycket fight. Svårspelat. Jag tycker vi stod upp och fightade väldigt bra. Framförallt 60 första minuterna. Sen tycker jag att båda lagen tröttnade lite, intensiteten i matchen sjönk lite grann. Och i den perioden när intensiteten sjönk lite grann så var HJK lite bättre än oss tycker jag. Sen tycker jag ändå att vi får till någon form av forcering på slutet och lyckas skaka fram lite farligheter mot slutet också. Så att överlag har liksom ingenting att säga emot mina spelare. Jag tycker att de gjorde precis det vi hade kommit överens om och kämpade och slet liv ur sig och vi lyckades skapa fram en del farligheter också. Men tyvärr så räckte det inte mot ligans bästa lag som gjorde en aktion med hög kvalitet och det räckte för att vinna matchen. Så att vi är besvikna såklart, men vi kan ta med oss mycket härifrån och det är bara att fortsätta titta framåt här och ta avstamp i det här och gå vidare. Yes. Har vi några frågor till gänget? Sen här känner jag inte om du har pratat om det, men hur tycker du samarbetet funkar mittbacksamheten mellan Tompa och Ivan? Ja, jättebra. Jag tycker de gör en jättebra match i stort sett. Felfri match och vinner mycket dueller och rejält och bra. Så de gjorde en bra match. Ingenting mer? Då tackar vi så mycket. Okej, tack.